Ja, 2021 så var tantra ett av de mest googlade orden. Och ja, det kanske handlade delvis om den här omtalade tantrafestivalen i Molkom där coronaviruset spreds. Men faktum är att intresset för tantra är stort och ökar. Men vad är tantra och hur utövar man det? Det ska vi tala om nu. Hjärtligt välkommen Paula Nygren, du är tantralärare. Mm. Välkommen också Mia och Pierre som är helt vanligt par, föräldrar, ja, som har tagit hjälp av tantra för att fördjupa er relation. Berätta. Ja. Jag kan börja. Nej, men som många andra tror jag kan känna igen sig i det här småbarnslivet. Att vi glider ifrån varandra. Allting handlar om logistik, vem kör till träningar, vem lagar mat, vem dammsuger, har du hunnit tvätta? Allt det där gör att vi glider ifrån varandra. Mm. Vi prioriterar inte varandra utan vi prioriterar att hålla ihop det där. Mm. Vilket också gjorde att vi tappade den här intimiteten som kanske faktiskt redan var liksom lite krackelerad redan från början. Mm. Prövade ni några andra vägar, liksom, kanske mer traditionella om man nu ska säga? Ja, men det gjorde vi. Vi var ju mycket på, ja, men vi var ju på familjeterapier, olika samtalsformer och fick mycket hjälp kring det här med kommunikation. Men vi insåg ju ganska snabbt att det var ju inte kommunikationen det egentligen var brist på, utan det var ju någonting annat som fattades. Mm. Och det var ju som du sa, det här med logistiken och försöka få ihop det här livspusslet som jag vet att många känner igen sig i, att få ihop vardagen, att få den att funka. Och kommunikationen var det inte fel på. Och sen har jag i grunden lite problem med, ja, men kring det här med intimitet, att vara nära, att låta någon komma nära känslomässigt. Så det var ju hela tiden där vi krockade faktiskt. Mm. Så såg det ut i många, många år. Men vi gick jättemycket samtalsterapier. Vi ska få berätta om era första möten just med tantra. Men Paula, många har ju föreställningen att tantra handlar om sex. Men det är ju en filosofi. Ja, men precis. Vad är själva grunden i tantran? Ja, men alltså grunden är ju, det kommer ju från Indien. Och det är ju flera tusenåriga traditioner liksom, som man fortfarande idag kan använda precis samma. Så det är ju någonting som är levande för alltid. Liksom. Det är någonting som fungerar jämt. Och det handlar om är någonstans att vara i mer närvaro och i kroppen. Någonstans i samhället som vi har nu så är det väldigt mycket huvudet. Vi har mycket prestation och saker som ska göras. Och det är många som blir stressade och hamnar i trötthet och ensamhet. Och tantra någonstans är ju att ta tillbaka liksom in i att vara mer närvarande i sin kropp. Att känna, vad vill jag? Vad känner jag för nu? Vad mår jag bra av? Och att lyssna på det. Och sen att också mycket liksom att vara mera i kroppen och att vara i hjärtat. För att någonstans när vi kommer in i oss själva så har ju vi en kärna av kontakt liksom med det som också är lite större än oss själva. Där det liksom inte bara är vardag utan där det liksom också blir en andlighet. Som jag tror de flesta inte är medvetna om att det kanske är det de söker. Men jag tror att många känner att man får kontakt. Liksom. Hur märker du av det här ökade intresset då för just tantra? Ja, men att jag upplever ju att det är, ja, men vi har mycket, det blir fler och fler lärare som lär ut och det blir fler och fler festivaler till exempel. Jag arrangerar Göteborgs tantrafestival nästa helg till exempel och den har bara funnits några år och det liksom blir mera former av att uppleva tantra helt enkelt i Sverige. Mm. Och ni valde, hade ni också någon idé om att det bara handlade om liggat? Liksom, när ja. Vad hade ni för fördomar? Jag hade den föreställningen faktiskt, att det bara handlade om, ja, men som du säger, om att ligga, om sex. Så att jag var ju helt ointresserad. Jag vet, du föreslog ju det för ganska många år sedan. Ska vi prova tantra? Jag var ju helt emot det. Mm. Men vi hamnade ju i ytterligare en av våra, ja, men, kriser i relationen där vi kände att nej, men nu får det hända någonting annat. Och det bygger ju på väldigt handfasta övningar. Ni ska få visa en övning alldeles strax. Mm. Ska du bara guida oss igenom då lite på förhand? Vad är den här övningen som Mia Pierre ska få göra bra för? Ja, men just det. För mig vad tantra är just det som jag sa. Vad är kroppen och att fördjupa andningen? Är ju liksom en av de absolut viktigaste nycklarna är ju att ta de här lite djupare andetagen. Så det kan egentligen alla som tittar också passa på att göra när man tittar på övningen. Att liksom faktiskt se, kan jag andas hela vägen ner till könet? Att liksom faktiskt ta djupa andetag.
Och sen är det ju att få kontakt med varandra också. Man kan ju göra tantraövningar som bara är för sig själv. Det har jag också mycket kurser i där man jobbar mer med sig själv också. Men här är det ju att de också får kontakt. För jag tänker kontakt är ju det som många saknar. Och det är där det finns mycket healing i att liksom få känna det. Att Ska vi pröva då? Mm. Eller ni får visa helt enkelt. Ja. Vi tar och resa på så att ni får lite golvyta. Men alltså, om man då väl får kontakt med könet så kan inte det vara dåligt om man säger så, eller? Nej, men det är fantastiskt. Det är väl, alltså, det är då som, alltså, där har vi vår livsenergi. Alltså, det är ju så att få igång den sexuella energin är ju att få igång livsenergi. Ja. Det är liksom det som är mycket syftet i tantran, det är att få igång energi i kroppen och livsenergi. Som är, ja, men det är ju det som gör en lycklig och glad och levande. Ja, nu står de mitt emot varandra här. Precis, och det de gör nu egentligen är att de titta på varandra djupt i ögonen. Eye gazing, djup ögonkontakt. Och det är en av de nycklarna i tantra att verkligen öppna sig. För det som händer där är ju att de öppnar sig inte bara för att se varandra rent till det yttre. Lite grann som man brukar säga att ögonen är själens spegel. Att de verkligen ser varandra liksom djupare än bara det som syns på ytan. Kräver rätt mycket koncentration liksom, för det är meditation, för mig är tantra meditation allt, oavsett om du har sex eller du gör en meditation så är det liksom att vara i närvaro och meditativt, att flytta in meditationen in i intimitet och sexualitet, det är ju det handlar om mycket också. Hur lång tid får man ge sig själv då innan man klarar av det, för det är ju inte helt lätt att skärma av. Men när man går på tantrakurser så får man ju hjälp. Då håller ju som, då jag som lärare och rummet håller liksom att det blir lättare. Så att det är faktiskt inte så svårt som man tror. Jag upplever att de flesta har lätt. Det de gör nu är att de kommer närmare för att liksom långsamt, det här långsamheten är också central i tantra. Att inte bara slänga sig på, utan att liksom komma så att man liksom bara känner den där fingertoppen, att känna, att verkligen känna. För ju långsammare vi är, desto mer känner vi. Alltså hudens signaler upp till hjärnan blir mer när man är långsam. Hur mycket handlar det liksom om just biologi och de här processerna som finns liksom fysiskt i kroppen? Ja, det är det ju absolut. Det som nu när de står så, då är det ju oxytocin som händer. Och det är ju det hormonet som sätter igång när vi liksom är nära. Samma sak som när vi ammar eller så. Men när vi är nära så här 20 sekunder. Så är det ju någonting som händer. Så det är därför man inte bara ska göra en sån snabb kram med sin partner, utan verkligen så här, stå en stund och landa. För där händer någonting i kroppen. Och det som också händer här är att de kan ju vara fokuserade. Genom att de andas djupt så blir ju också nervsystemet lugnare. Vi kan ju påverka så mycket med vår andning. Kan man lura hjärnan genom... Helt och hållet. Vi kan ju koppla upp liksom på en monitor och titta på puls och blodtryck. Om någon tar djupa andetag så sjunker ju det. Och samma sak så kan man... man kan ju andas sig till en orgasm. Alltså man kan liksom få igång samma... Man tar en hjärnskanning på hjärnan så ser den likadan ut som om du skulle ha stimulerat ditt kön. Som om du bara andas till en orgasmisk känsla. Och det de sitter i nu, det är ju en liksom den mest klassiska tantrapositionen, jabhyum. När man sitter... Och har liksom en nära kontakt. Och man kan ju både ha ögonkontakt eller bara vara, känna varandras andetag. Så att någonstans är det här liksom en superbra övning att öva på att andas tillsammans. Att, det kan vara att man andas samtidigt eller att man andas till varandra. Jag kan tänka mig, liksom, om man inte var innan man håller på att lära sig att det blir mycket liksom fniss och lite så ovant och generat. Och det är helt okej. Okay. Ja, okay. Det är också en superviktig sak skulle jag säga i tantran. Det är liksom att allt får plats. Ja. Det är att ja, men, skratta, gråt, bli arg, kom tillbaka, liksom, bara fortsätt. För någonstans allt vi tillåter, det ändrar sig. Så att det är liksom... Man behöver inte vara fast i en känsla. Så fnissar man och tillåter någon att fnissa så kommer det att gå över. Ja, verkligen. Men hur länge kan man bli sittande i den här positionen? Oj, jättelänge. Och det som händer nu, om de skulle börja andas snabbare nu så blir det också att de skapar mer energi och mer rörelse. För i tantran är det också det här, om man tänker nu, njutning och sexualitet. Att inte bara vara still, utan att också själv hjälpa till att skapa mer energi. Genom att andas mer, kanske röra kroppen. För att liksom få igång, så vi ser liksom att hennes ryggrad rör sig. Och då rör sig ju energin i kroppen. Jag har ingen lust att avbryta det här, men samtidigt vill jag ställa några fler frågor till Pierre och Mia här. Så att jag vet inte
Vi får... de kan nog sitta där och blissa hur länge som helst. Det är det som är grejen med tanten. När man väl går in i den här känslan, då kan man bara vara kvar. Ja. Det känns nästan som att man liksom borde bevittna någonting väldigt liksom intimt. Även ja. I den här... alltså det här är ju det vackraste som finns. Jag har ju då den stora förmånen att få jobba med det här hela dagarna. Att få se andra människor och mötas liksom på det här djupet. Och med den närvaron, ja. Det är ju som, finns inget vackrare. Pierre-Mia, det här har ägt rum i en tv-studio nu. Så jag hopplöst sett. Men kan ni ändå känna att ni liksom kommer in i någon slags lugn och att ni är med varandra? Absolut. Ja. Men det jag lyssnar på... jag lyssnar kan, ni kan på. Ställa dig upp om du går och komma upp här. Tack hjälpen. Vill du ha ett handtag, Pierre? Det är lugnt. Nej, men jag tänker så här... Om du ställer dig där, Mia, så vänder ni upp lite grann mot kameran. Mm. Jag tänker så här... tänk hur mycket tid vi lägger på när vi scrollar i våra telefoner varje dag, istället för att titta i människors eller i den vi älskars ögon och bara andas tillsammans. Hur ofta andas vi tillsammans och tänker på det? Men alltså vardagen, antar jag, med barn är ju fortfarande densamma. Hur får ni ja. In det här då? Ja, men vi är ju inte världens bästa på att få in det alltid heller, utan det är fortfarande här med att försöka pussla ihop. Men det är planering. Det har ju du pratat mycket om, det här med att planera in tid tillsammans. Och det tycker jag att vi försöker, och sen ibland glömmer vi ringa Paula och säga, nu är det dags för kurs. Ja. Och så åker vi och så fyller vi på. Liksom. Ja, åker vi iväg en helg och bara är med varandra. Ja. Och på vilket sätt har det fördjupat er relation då? Men jag tycker att vi har en bättre kommunikation, och jag känner att vi har ju en helt annan intimitet. Alltså jag känner att jag kliver över mer och mer trösklar och kan komma närmare rent känslomässigt. Och det ger ju ringar på vattnet också. Det gör ju mig till en gladare förälder, en gladare kollega, en gladare vän. Sen måste jag ju fråga, och jag vet att era barn har liksom gått med på att ni är med här med vissa förbehåll. Så. Ja. Men har sexet blivit bättre också? Ja. Och det är faktiskt helt okej att säga det. Ja. För att det är faktiskt en naturlig del av livet. Och hade vi inte haft sex hade vi inte heller haft våra barn. Nej. Så är det ju. Pierre-Mia, tack snälla för att ni kom hit och delade med er och ställde upp på det här. Tack och för att vi Paula, kom. Tack. Tantra handlar alltså om idag i Nyhetsmorgon. Vi är tillbaka om en stund. Per ska få smaka maten också.